Hejsan allihopa, Luke här igen med en ny video. I denna video vill jag fråga er: har ni sett detta barnprogrammet Horseland? Det vill jag veta om ni har sett, för det såg jag för några år sedan. Då tyckte jag det var kul, det gick ofta på helgerna på SVT Barn, eller Barnkanalen som det heter, men de ändrade ju till SVT Barn. Ja, jag vill bara veta, har ni sett det programmet? Lämna gärna en kommentar. Ja. Och jag kom ihåg att det var ett hästprogram. Och när det kom ranchen så kallade jag det för den nya Horseland. Men det var det inte. Ranchen fanns också. Men det var ett annat hästprogram på Barnkanalen. Ja. Horseland var ett barnprogram. Ja. På SVT Barn. Och det gick säkert i USA. Jag vet inte, det heter ju Horseland. Hästlandet som man ser på svenska. Ja. Så är det. Ja. Om ni undrar varför jag har det super, så är det för att jag har två kuddar. För det har hänt något annat nu. Ja. Men det är inte till den här videon, nej. Men det är faktiskt skönt, för nu står det uppe. För nu ser ni att jag är lite högre upp nu när jag sitter och spelar in den här videon. Ja. Jag vill bara veta, har ni sett Horseland? Lämna gärna en kommentar. Kommentar, jag har sett det. Tyckte det var helt okej program. Det gick ofta på lördag och söndag och det. Nästan aldrig på vardagen, ja. Ja, men då får jag tacka för ni som tittar på denna videon. Så jag gillar och kommentera på min spring och del som ni aldrig säger. Hej då!